det finns ett geopolitiskt spel där det är petrodollar som förs in i toppfotbollen för att också på sikt vill aktörerna som gör det här, förhoppningsvis för, utifrån deras perspektiv, att man flyttar fram sin position. Idrotten är, förutom storslagen underhållning, ett maktmedel, en kulturyttring, en scen där en uttryckt åsikt når alla samhällsskikt på en gång. Men hur fungerar det här egentligen? Vad har idrotten och kanske framförallt fotbollen haft för avgörande roll i politiken? Det är ju som att hela tiden finns ett politiskt läckage inom idrotten. Alltså hur mycket man än från de organiserande krafterna försöker hålla emot och till exempel förbjuda politiska ställningstaganden, så läcker den här typen av händelser eller situationer hela tiden igenom. Lyssna på Utblick, där poddar finns.